présenté au Salon Automobile le 6 octobre 1955, rencontre un vrai succès. C'est la bousculade. Sur le stand, les commandes explosent. Vous écoutez Poddapodden avec Nils Lagergren et Erik Palmkrantz. Vi startar. Ja. Vad kul. Välkommen ombord. Välkommen. Anna. Tack. Nu kommer det upp. känns ju Det här är spännande. första gången i en padda, förstår jag. Ja. Titta dig omkring nu. Nu reser sig bilen. Om du tittar framåt där. Just det gör den. Det är en speciell grej med just paddor. Och varför då? Varför sjunker den? Jag antar att den liksom Det är lägger sig. fjädringen. Jaha. Som är, istället för stålfjädrar så har den en gashydraulisk fjädring. Lite speciellt. Gashydraulisk fjädring. Jag känner att jag kommer lära mig mycket på den här lilla turen. Chaque roue est reliée à la caisse par un piston. Ce piston agit sur un liquide qui comprime un gaz contenu dans une sphère de suspension. Men vi hoppas ju att vi ska lära oss massa saker av dig. Det får vi se, Ja. helt enkelt. Ja, men det känns lite som att sitta... Det är en väldigt mjuk bil. Det känns lite som att sitta liksom i en säng med kuddar omkring sig. Så att, ni vet, i tonåren när man satt i någon säng. Nej, det kanske inte ni vet, men jag kommer ihåg att jag satt i många så här, tonårskillars sängar. Och så var jag kär i dem. Och så skulle de jämt spela upp så här, olika låtar på kassettband som var bra. Eller spela gitarr. Och det var jättetråkigt och jättedålig musik ofta. Men där satt man och nickade och log i de här sängarna. Men med lite kuddar bakom ryggen. Tack vare kuddarna så blev det då ganska trevligt. Ja, det kunde bli. Så att även om vårt samtal nu inte blir trevligt Inte riktigt så är det ändå i den här jag omgivningen. har ändå fått i den här sitta miljön. mjukt. Ja, det är så precis. man kan säga. Just Ja, vi det. sa det, man kan ju vika bak sätet. Där ska man kunna liksom ha... Vår affärsidé var shrink on wheels. Liksom, så att Ja. du sitter där så ligger jag bak så kan du Just göra en det. psykoanalys helt Enligt enkelt. gamla divanen. Ja, liksom tar 10 år naturligtvis. Men det... Make yourself nice and comfortable. We will begin. Women have always been a big problem to me, Dr. Fussbend. Are you listening, Doctor? Yes. Go on. Ja, precis. Jag vet inte hur långt bensinen räcker. Nej, Det är också beroende på hur svår du är att ta Exakt. sig an. Precis. precis. 10 mil kanske inte räcker. Det är optimistiskt. Det är väldigt optimistiskt. Ja, jag tror det. Ja. Man betalar inte per timme utan per mil helt enkelt. Jag tror vi har en affärsidé faktiskt. Det låter bra. Men relationer är ju då tänker man mellan människor förstås. Men både Erik och jag här har ju en delvis komplicerad relation till våra bilar. Just det. Och jag kommer ju på mig själv hela tiden med att jag betraktar den här bilen lite som ett levande väsen. Jag liksom klappar på den och undrar hur den mår och sådär. Vi var lite inne på frasen mekanofili, men det kändes lite too much. Mekanofili. Ja, Det är känns- liksom inte kärlek eller sexuella Nej, och det känns... relationer till bilen. Does that feel good? You're a handsome man. Love you, baby. Nej, det känns lite väl skruvat eller stört. Så vi får hoppas att det inte, Nej, vi ska att det inte är så. Vi kan ju prata om det sen när vi har stängt av ljud och bild och sånt. I och för sig. Men, det tror jag inte är så himla konstigt. Att man kan känna mycket kärlek till olika ting ändå. Även Men varför icke-levande. gör man det? Varför vi får liksom, menar du då döda ting egentligen? Eller Ja, bilar, precis. olika Varför vi saker? vill ge dem liv. Ja, varför får de sån betydelse? Ja, men dels så kan det ju handla om rena intressen. Jag vet inte hur det har varit för er. Har ni alltid varit intresserade av bilar och sånt sedan ni var små? Eller är det något som har vuxit fram? Alltså, Ja, den har vuxit fram rätt mycket för mig, skulle jag tro. du då? För mig är det pappa rakt igenom. Alltså pappa hade sån här bil när jag var liten, så det är väldigt associerat till den. Ja, Men det är också en egen relation till det. ja just det. Så initialt var det liksom en barndomsgrej.
Men som sen har fått eget. Du söker din barndom. Ja, men kanske gjorde det initialt, men jag tycker jag har processat det också så mycket eftersom jag är medveten om det. Så det står på egna ben idag. Det är inte alls lika känsligt. När det var sådär barnrelaterat, då blev det så väldigt heligt. Jag vet när jag hade bilen när jag var extremt ung. Liksom först, då var det sådär nästan jobbigt. Liksom. Ja, just det. Men nu kan jag vara mycket mer... För att det var så mycket påminnelse. I guess, att liksom projektionen av pappa och den relationen. Nu låter det som hans pappa är död, men det är nej, det är han verkligen inte. Nej, högsta grad absolut. Men just det kan jag känna att det var nog ganska påtagligt att det hängde ihop. Idag så ser jag inte lika, det är inte lika, vilka är mycket äldre såklart, men det är inte heller lika viktigt på det sättet. Nej. Upplevelsen är viktig liksom. Den är egen. Vi pratade om det tidigare. Jag sa det att även om hela världen skulle vara borta så skulle jag fortfarande ha en väldigt positiv upplevelse för mig själv i min bil. Ja, just det. Jag skulle liksom fortsätta åka bara. Men de här känslorna som du liksom har upplevt till din bil. Du sa även när liksom de här allra starkaste barndomsrelaterade känslorna och pappa-relaterade känslorna, när det minskade. Det som du känner av, är det nostalgi då på något vis? Eller vad är det som ligger i de här positiva känslorna som du har till den här bilen? Eller till den här bilen? Blev det shrink on wheels? Jag älskar det. Oj, förlåt. Nej, det är underbart. Jo, det gör inte. Jag tycker det är kul. Så att Nisse somnar, det är en annan sak. Men jag tror att... Eller jag tror... nostalgi, nej, det känns mer som något som är han och jag väldigt mycket. Jag hade upplevelser med honom, följde med honom på jobb när jag var liten. Och då är jag minne att jag är i bilen med honom mycket. Ja, så det. liksom. Vet att de berättar när jag var väldigt liten att om jag inte somnade, alltså när jag är 1 eller inte 2 riktigt, så slängde de mig i baksätet, körde runt kvarteret så hade jag somnat. För bilen var så ombonad liksom. Ja, just det. Och när det inte fanns ju liksom inga säkerhetsbälten. Nej. Min pappa hade en rolig lek. Körde inte Citroën utan Volvo hade en 145. Och då lekte vi köttbulleleken som var att man fällde ner så att det blev jättestort lastutrymme där bak. Så rullade barnen runt när han körde så snabbt som möjligt på kurviga vägar. Så var man köttbullar. Just det. Sjukt. Ja, det var avspänt förhållande till säkerhet. Ja, men det var en annan tid då. Jag kommer ihåg när vi åkte hem från någon middagar när vi var små. Då fick vi sova i bakluckan. Eller det var inte en sån här plast baklucka. Men i utrymmet bak. Där man låg och sov på vägen hem och så. Så att, det var ju så då faktiskt. Ja, men vad roligt att höra lite mer om det. Men din fråga som är varför varför vill vi ge döda ting liv och varför kan de ha betydelse? Ja. Det beror nog på massor med olika saker tror jag. Men en sak handlar väl om dels vilka intressen man har. Och dels också att de tingen som man har omkring sig och sånt som betyder mycket. Det mejslar ju liksom fram vilka vi är lite grann. Ja. Alltså det berättar ju en historia om oss. Att vi tycker om gamla loppisfynd eller varför någon byrå betyder mycket och sådär. Och ni då med de här extremt roliga bilarna. Lite konstiga bilarna. Citroën. Ja, säger man namnet så är det säkerligen många hemma i Sverige som tycker att det är en konstig bil. Men mest roliga bilarna. Men så här, vad berättar det om mig? På så vis tror jag att ting kan vara viktiga. Sen så tänker jag själv, om jag funderar på vilka saker är viktiga för mig och sådär. Så det är ju att liksom öka sin livskvalitet lite grann. Att kunna känna sig glad eller känslomässigt engagerad i saker. Och vi är ju liksom omgiven av olika saker och ting och våra egna intressen och sådär. Så jag tycker inte det är så himla konstigt att det liksom kan ge oss en djupare mening med saker. Ja. Förstår ni lite vad jag menar? Absolut, jag tycker en bra övning är sådär, vem är jag utan mina attribut? Och testa den och se vem är man utan attributen. För då står ju direkt i relation till värdet av dem. Ja, men exakt. Eller den dolda innebörden. Liksom. Ja.
Sen är det också så intressant att tänka sig på sina saker, vad man också berättar i förhållande till den kultur man lever i, men också vilken grupp man tillhör. Ja. För jag tänkte ju direkt att det är ju finare att liksom älska gamla bilar eller mormors gamla lampa än en Rolex-klocka. Ja, det är sant. Det är nog så här känslomässigt liksom lite finare. Men varför är i det så? andra sammanhang, i en annan grupp så tror jag det är tvärtom. Alltså dammiga gamla loppisfynd i förhållande till den här coola liksom, statussymbolen eller den här vackra klockan till exempel. Ja. Så kan det ju faktiskt vara precis tvärtom. Så att det beror väl på vilken grupp man tycker att man tillhör på något vis. Nej, men det är sant. Det blir ju en gruppmarkör. Ja, På något precis. sätt. Ja. Jag tror det. Jag tänker också, vi pratade lite om det tidigare Nisse, idag är ju allting så väldigt linjärt egentligen, även om vi människor inte är i vårt beteende speciellt linjära, vi är ju ganska ologiska, men allt ska vara snabbare och nyare och mer uppkopplat och mer elektrifierat etc. Så är det ju kanske lite bakvänt. Vi smygtog en cigg förut och så sa jag att vi står och tar en cigg och kommer en bensinbil. Känns det här 2022 tycker du? Just det. Röka och åka gamla Ja, samtidigt så Rebeller. är det liksom något sorts... Jag vet inte, det tangerar det du sa. Att kanske mormors lampa har lite mer värde än den där... Inte vet jag vad jag ska jämföra med. Men designlampan som kanske kostar massor men som inte har tiden. För att det man inte kan hacka i tid. Och tid är ju liksom innehåll på något sätt. Det är precis så tror jag. Och tiden säger också någonting om vad vi har upplevt tidigare. Och om vi har positiva känslor av några gamla vinglas som vi har ärvt. Eller mormors gamla lampa. Så att känna det där lite liksom nostalgin. Eller ibland till och med vemod. För det tycker jag också kan vara livskvalitet på sitt sätt. Även om det finns liksom stråk av kanske sorg också det. Men att det också gör oss levande och att vi är också våra minnen och sådär. Ja. Så att jag tror att det är bra att älska saker så länge det inte går överstyr förstås. This pile is 8 feet tall. Look at this aerial view. There's a car buried under there. My name is Shanna. I can definitely handle dirt. I don't have a problem with that. Det är där man får testa. Vem är man utan sina attribut? Vem är du utan din padda, Nisse? Utan dina Citroënger? Då är jag Nisse utan padda. Det är i och för sig bra svar. Ja, just det. Nej, men det är, för mig är det här inte kopplat till nostalgi. Jag har inte den här bilen för att jag önskar att det var 1969. Och jag minns när jag satt i baksätet. Ja, vad härligt. Jag har inga sådana, utan jag är bara så fruktansvärt förtjust i designen. Och så mår jag på ett mycket märkligt sätt väldigt, väldigt bra när jag kör den. Det är liksom som en slags meditation, avslappnande. Det är liksom som ett lyckopiller. Jag får ett lyckorus bara av att köra den. Och kan inte riktigt förklara varför. Men det hade jag kunnat få även om det här var en bilmodell som hade ritats och designats för 5 år sedan. Och det var ny, tror jag. Om du hade haft en relationen till det. Om du hade sagt om samma sak till det. Men jag har hittills aldrig stött på någon modern bil som ger den här känslan som den här får. Nej, men det är inte för att den är gammal. Det är inte så att jag kopplar det till någonting gammalt utan bara välbefinnande. Ja, men och som du sa också att du tycker att den är väldigt fin, vacker. Alltså det är någonting som som är vackert för dig. Och skönhet är viktigt. Ja, skönhet är viktigt. Och det är väl också, har ju också sin betydelse. Samtidigt är jag också väldigt fixerad vid det som inte är skönhet. Jag är också konstnär och gör skeppsvrak. Skulpturer av fartyg som jag bygger så de ser jättefina ut. Och sen sänker jag dem och så blir de skeppsvrak. De tycker jag är vackra, fast de då egentligen är rostiga och är helt förfärliga. Just det. Så att liksom... Ja, fast det tycker jag, alltså
vackert och nytt behöver väl inte hänga ihop alls. Utan... Och heller inte vackert och perfekt. Nej, men det är precis det. Alltså det är väl ofta så här det imperfekta som man kan älska. Jag har 2 katter. Ja. Och katter är ju jättegulliga. Fast 95% av Sveriges befolkning tycker att de här katterna är extremt fula. Läskiga, närmast obehagliga. Nakenkatter. Ja, vi är så här allergiska i vår familj. Och jag trodde i någon sorts naivt ögonblick att det skulle bli bättre med nakenkatter. Det blev det inte, utan jag är jätteallergisk och äter jättemycket medicin. Men jag älskar de här varelserna. Och jag tycker ju att de i sin liksom imperfektion är otroligt vackra. Ja. Men så är det väl i en relation. Alltså, jag vet inte hur många sådana undersökningar det finns, men om jag inte har fel så har man väl gjort... Ja, men du tar, inte vet jag, 50 bilder på kvinnor, låt säga, så ser du ett genomsnitt. Vilka tycker man är vackrast? Liksom? Vad är det vad är skönhet? Det är sällan det symmetriskt perfekta. Det är ofta någonting som är lite off. Liksom. Och på något sätt så det avspeglar sig väl i alla våra relationer, att man är kanske inte alltid ihop med... Alltså det behöver inte vara skönhet, alltså den snyggaste partnern. Liksom. Det ska vara den roligaste och som det händer med sakerna. Ja, men precis. Vilket skulle någon kunna som har något glitter i ögonen. Ja. Och, det är ju så otroligt subjektivt såklart, men det är ändå... Vilket kanske går att överföra på den här bilen till exempel. Som ju hela tiden ställer till ofog och man inte riktigt vet vad som ska hända. Men också erbjuder mycket skratt och välbefinnande. Ibland mycket, det är liksom en levande på det sättet. Men den är ju vacker. Ja. Jag tycker att den här är mycket vackrare än de bilarna som stod på min gata när ni hämtade mig. Jo. Men många, när den kom så tyckte många att den var hiskligt ful. När är den ifrån då? 55 lanserade den sen. Och då såg ju inga andra bilar ut så här. Strömlinjeform fanns knappt överhuvudtaget. Aha. Och själva det svenska namnet Padda, det är inget särskilt snällt namn. I andra länder kallas de för andra saker. I Frankrike till exempel DS, som den heter, det betyder ju gudinna. Och i Finland kallas de för Isokissa, storkatten. Det är inte heller så bra. Ja, men det är lite fint. En katt. Det är lite fint. Holländarna kallar den för shark, va? Eller haj. Ja, just det. Och tyskarna tror jag... Nej, jag vet faktiskt inte. Men så att folk ansåg nog att den var ganska ful en del, tyckte. Men det har den ju övervunnit. Den har ju vunnit massa priser som en av de 5 vackraste bilmodellerna genom historien. Jaha, den har det? Ja. Då är du ju inte helt ute och cyklar. Nej, det är ju super. Men jag tycker det är intressant med just... Om jag inte har fel så brukar man väl säga att män är lite mer... Säger man att de är lite mer autistiska än kvinnor? Det är att man gillar att samla på nummer och... Jag pratade med någon musiker om det vid något tillfälle, så sa han det. Jo, men du vet, om en tjej köper en gitarr, då är det liksom en bra gitarr och så är hon ganska nöjd med det och så det här låter svinbra. Om en kille köper en gitarr, då är det gärna så här, ja fast ska det inte vara, börjar inte serienumret på A egentligen på den här årsmodellen? Det blir alltid, när man nördar ner sig i meningslösa detaljer som inte är funktionella bara för att det går. Just det. Liksom. Oh, this is special too. See, look, see, still got the old tagger on it. See, never even played it. See? You just bought it? Don't touch it. Don't touch it. I wasn't going to touch it. No, don't touch it. I was just pointing at it. Well, don't point even. Don't even point? No, it can't be played. Never. I mean, Just det. Känner inte alls igen. Nej, eller hur? Nej, möjligen finns vissa skillnader på stora gruppnivåer. Men, eller var du ironisk? Du menar att du känner igen dig jättemycket? Nej, eller? jag känner inte igen. Nej. Ja, men, Eller? Nej, men... Jag kan lite nördfakta om den här slags bilen, men jag är verkligen inte någon expert. Nej, men jag menar att med att man kanske liksom, du väljer en bil som är klurig, svår, som har massa storytelling, medan kanske... det är sant. Nu är jag väl generell, men kanske att en tjej skulle välja en bil som funkar bara och som tar ifrån A till B mer. Just det.
är det någon som är extra intresserad så köper man en ny Fiat 500. För att den ser kul ut. Så bittert, jaha. Jag känner det här i tunnis. Jag fattar att det är tunnis. Fiat 500. Men jag har faktiskt läst någonstans att män samlar på frimärken och böcker i serieordning och sånt där i större utsträckning. Det tror jag har att göra med kontrollbehov. Att män strävar alltid efter kontroll för att på något det är slags tunnis, jag kan inte om genusgrej. Men jag tänker oavsett vilket så kan ju det ställa till med en del problem i relation. Ja. Kan det vara så att man liksom väljer att lägga ut vissa saker på ett objekt för att slippa ta med sig det in i en relation? Det är ju en spännande fråga. Det vågar jag inte svara på för att jag har inte jag har ingen rapport på det, höll jag på att säga. Det kan man kan ju uttala sig om saker i alla fall. Men det är en spännande fråga. Men du menar alltså att man lägger någon sorts kontrollbehov man har i ting för att slippa ha det med sig i sin relation? Men kanske att det är lätt att kontrollera ett universum men inte det andra där ingår en annan person. Just det, liksom. Just det. Att man har, precis, för det kan man inte kontrollera på samma sätt. Nej, såklart inte. Nej. Ja, men det kanske ligger någonting i det. Men jag tror ändå att om man har kontrollbehov så är det svårt att särskilja det och lägga det på vissa delar i sitt liv. Jag tror att det smyger sig in ändå i relationerna. Om man har ett visst personlighetsdrag där man vill ha mer kontroll och koll på läget och sådär. Sen behöver det inte handla om att man vill kontrollera den andra personen. Men man kanske ändå, hur planerar vi semester och vem har Excel-arket och vem vill vara ute i god tid och ha koll och kontroll och vem är den spretiga, röriga typen som tycker om spontanitet. Det sånt där märker jag ju i mina parterapier till exempel. Att de där olikheterna kan, liksom från de som från början var sådär, att man tyckte att den andra var väldigt charmig och härlig och spontan. Eller så skönt med någon som är ansvarsfull och har lite ordning och reda. Att man älskade det där och sen blir det snarare någonting som man har svårt att stå ut med tiden. De blir liksom så här oförenliga plötsligt. That day in Brooklyn was the last day I remember really having a good time. We never have any laughs anymore is the problem. I've been moody and dissatisfied. How often do you sleep together? Do you have sex often? Hardly ever, maybe 3 times a week. Constantly. I'd say 3 times a week.